Då tänker jag berätta lite grann om de diskussioner och det arbete som vi har gjort tillsammans i Sverigeförhandlingen. Och det är lite examen för oss idag. Och när jag säger vi så är det jag som har varit ansvarig för den tjänstemannagrupp som vi har haft här med styrgruppsarbete och en bred förankring i staden med flera förvaltningar. Och jag har projektledare Susanne Duvall med mig också som har lett det här arbetet. För knappt ett år sedan så skickade vi två gedigna pärmar till Sverigeförhandlingen i Stockholm. Det var som nådiga luntan. Vi hade vita pärmar med ett stort rött snöre runt för att visa potentialen i Helsingborg om vi får rätt infrastruktur dit. Efter det så har Sverigeförhandlingen behandlat, gått igenom, läst. Och jag har fått försäkrat att minst två tjänstemän från staten har läst hela materialet och det gläder mig. Det var vårt syfte för att visa potentialen i Helsingborg. Och efter det så har vi haft diskussioner i ett antal olika varv. Och jag vill säga också att Region Skåne har spelat en tung roll i det här arbetet. Och vi har haft ett väldigt bra samarbete i Skåne. De som har varit med och skrivit Skånebilden eller gjort det, vad ska jag säga, överenskommelsen hur vi vill ha det i Skåne. Och den ligger ju till grund för hela det arbete som vi gör här. Det vi i Helsingborg gick in med är de här prioriteringarna. Vi prioriterar när det gäller infrastruktur i Helsingborg naturligtvis Västkustbanan högst. Alltså det, vad ska jag säga, brottet vi har i stan med ett enkelspår genom vår citykärna. Plus att Västkustbanan fortfarande inte har dubbelspår mellan Göteborg och Malmö. Fast den beslut togs 1992 om att det skulle bli dubbelspår hela vägen. Skånebanan handlar om kopplingen till Hässleholm. Att kunna snabbt koppla upp oss till den nya höghastighetsbanan. HH, den fasta förbindelsen mellan Helsingborg och Helsingör. Strukturbildande kollektivtrafik. Vi har i arbetet pratat om spårvagn och vi har nu pratat om lite andra saker också som jag kommer tillbaka till. Och sen när Sverigeförhandlingen fick ganska sent ett tilläggsuppdrag att prata cykel, cykelstråk och cykelparkeringar, vilket vi har anammat naturligtvis. I det paket vi presenterade för Sverigeförhandlingen så hade vi ungefär 25 000 bostäder i potential. Och vi ska ju komma ihåg vad ni brukar säga på Sverigeförhandlingen, att Sverigeförhandlingen är ju ett bostadsbyggarprojekt med infrastrukturen som möjliggörare. Det vi har landat ner i, det är de tre första åtgärderna, är någonting som Sverigeförhandlingen inte har i sitt uppdrag. Utan det är just staten, Trafikverket som jobbar med de frågorna. De kommer vi tillbaka med. Och vi kommer tillbaka med dem tungt och vi jobbar nu stenhårt tillsammans i Skåne för att göra verklighet. Skånebana, Västkustbana och Helsingborg-Helsingör, den fasta förbindelsen. Idag kommer vi fokusera på den strukturbildande kollektivtrafiken. Och där har vi fått en öppning i förhandling som såg ganska låst ut för några månader sedan. När vi inte kunde lösa ut hur vi skulle hantera spårvagnsfrågan i Helsingborg just nu. Det beroende på Västkustbanan. Att Västkustbanan planeras att komma in med en ny sträckning genom stan. Och när det är beslutat och klart så kommer vi få gräva upp våran stad för att lägga förhoppningsvis tunnlar för att klara det här. Att då planera för spårvagn ser inte vi som realistiskt. Vi har fått en öppning i BRT-lösningar, vilket jag kommer tillbaka till. Vi har också pratat cykelstråk och vi har pratat cykelparkering. Vi har utgått i det här arbetet och det material vi har lämnat in utifrån tre regionala noder i Helsingborg. Ni känner igen dem som helsingborgare. Det är Maria station, Helsingborg C och Ramlösa station. Vi pratar också utifrån den stadsplan som precis har gått ut på remiss i Helsingborg. Så det underlag som finns här bygger på materialet i stadsplanen. Helsingborgsexpressen har ju fått ett beslut, ett första beslut, en första sträckning. Och som ansluter då till den standard som finns från BRT. Och den har vi också tagit som utgångspunkt i den förhandling som vi har haft. Och jag vill ju berätta då ifall det är helsingborgare som lyssnar, vad innebär det här? Ja, det innebär en strukturbildande kollektivtrafik med separata körfält, på avstigning i alla dörrar, biljetter kan köpas på hållplats, aviseringar i alla dörrar, stationslika hållplatser och så vidare. Alltså, om man ska vara riktigt god kan man säga att BRT är en spårvagn på gummihjul. Det som redan är beslutat i Helsingborg är Helsingborgsexpressen 1. Den som ska gå mellan Dalhem och Rå. Det är en sträcka på 12 kilometer med en total investering på 196 miljoner. Där staten genom stadsmiljöavtalet redan har gått in med hälften.
Det vi nu har förhandlat med Sverigeförhandlingen och vi kommer förhoppningsvis se ett handslag om här lite senare idag är Helsingborgsexpressen 2. Alltså vi utökar den här till en tillkommande sträcka på 7,5 kilometer. Vilket innebär att vi får en Helsingborgsexpress mellan Berga och Ättikulla. Vilket är en total investering på 125 miljoner. Och inte nog med det, vi kan glädjande berätta för helsingborgarna då att vi kommer med en Helsingborgsexpress 3 också. Alltså mellan Västergård och Ramlösa gården. Och då pratar vi om en tillkommande sträcka på 11 kilometer, en investering på 228 miljoner. Och förhoppningsvis i framtiden ska vi kunna dra in det här i en ny tänkt Östra Ramlösa. Jättespännande och det här är vi glada för. Det här gör att vi i Sverige med utgångspunkt från den här kollektivtrafiken, från de här BRT-lösningarna, kan bygga 3530 bostäder. Och det ligger också i den tänkta överenskommelsen. Det är vad staden lovar när vi får den här infrastrukturen. Eller kan bygga den här infrastrukturen. Till det så kommer ett antal cykelåtgärder. Vi har en ny cykelplan ute på remiss i Helsingborg, vältajmat. Den utgår också, vill jag säga, från de tre noderna. Centrala Helsingborg, Maria station och Ramlösa station. Och vi pratar stråk och vi pratar parkering. Vi pratar Helsingborg C, där vi pratar om de här stråken, korsningspunkter och cykelparkeringar. Bland annat, som ni ser på bilden, planerar vi för en mycket läcker cykelparkering utanför knutpunkten, en cykelsnäcka. Det här är ett paket på 220 miljoner för att lyfta cykel i Helsingborg. Utifrån cykelplanen och också utifrån det livskvalitetsprogram som vi har tagit. Där vi säger att vi måste bli bättre i staden. Där politiken vurmar för att vi ska cykla mer. Vi har cykel Maria station. Där vi pratar också cykel, stråk och parkering på drygt 33 miljoner. Och vi har cykel Ramlösa station. Där vi också pratar om stråk och parkering för 38 miljoner. Alltså kraftfullt paket för cykel i Helsingborg. Det innebär att vi har ett totalt paket med Sverigeförhandlingen. Där vi får, där det gäller häx 2 och 3, enligt plan, handslag hoppas jag. Häx 2 och 3 på 176,5 miljoner bidrag till investeringen på 353. Och ett cykelpaket på totalt 292 miljoner kronor. Där vi får ett bidrag på 73 miljoner för att förverkliga detta. Och staden garanterar, när det här paketet då är handslaget, drygt 3500 bostäder. Ett kraftfullt paket för Helsingborgs stad när det gäller de här frågorna. Tidplanen ser ut så här. Att jag hoppas på ett handslag idag mellan Peter Danielsson och HG Westberg. Ett avtal ska arbetas fram nu under augusti-september för att slutligt tas beslut i vår kommunfullmäktige i november. Och där vill jag också säga då att Region Skåne med Skånetrafiken kommer vara en viktig avtalspart i det här. Eftersom det är de som står för trafiken när det gäller BRT. Tack för mig. Hej allesammans, Peter Danielsson heter jag. Har den stora äran att få vara kommunstyrelsens ordförande i den här underbara staden. Och tack René för din presentation här inledningsvis. Kan vi säga att Helsingborg är en stad just som just nu växer våldsamt. Vi växer med nästan 2500 personer per år netto. Ungefär 2% växt, vilket är glädjande men ställer oss också inför en hel del utmaningar. En utmaning är att se till att kollektivtrafik och infrastruktur byggs ut och att staden kan hålla samman. Det vill säga att man kan transportera sig på ett hållbart sätt runt i stan och att det är effektivt så att man hellre väljer kollektivt än bilen. Och det handlar ju om att stan ska kunna fungera och att man ska kunna få flöden att hänga ihop i vår stad. Och i det perspektivet så har vi ju under en längre tid drivit frågor från Helsingborgs stads sida, både kring den mer stadsnära kollektivtrafiken, infrastrukturen, men också hur man tar sig till och från staden. Och det är ju de projekt som René nämnde när det gäller Västkustbanan eller Skånebanan eller en fast förbindelse till Helsingör som lättare gör att vi kan ta oss ner mot Köpenhamn och kontinenten. Men det handlar också då om att hålla ihop staden, se till att vi har en väldigt bra struktur för vår kollektivtrafik i form av bussar och vi tänker oss också på lite längre sikt att möjliggöra för spårvägstrafik i Helsingborg. Vi vill ju se till att staden när den växer gör det på ett hållbart sätt och då är ju infrastruktur och kollektivtrafik helt avgörande. Så att vi är väldigt, väldigt glada att vi står här idag och har en möjlighet att den här klockan är viktig, ska ni veta. Den här klockan
Och om inte den går så stannar utvecklingen i staden. Så att stadsdirektörens allra viktigaste uppdrag, förutom då att leda staden, är att se till att den här går och att den håller tiden hyfsat också. Det är en av de första uppgifterna som man får reda på. Så, jag vill också berätta det att igår så samlades kommunstyrelsen till ett extra sammanträde där vi helt eniga, alltså alla partier som sitter i kommunstyrelsen, ställde oss bakom den här inriktningen, det här handslaget. Sen blir det ju, precis som René sa, också en förhandling här efter, och först i november så har vi alla avtal på plats så att fullmäktige kan ta ställning till frågan. Men vi är överens om att det är en viktig del i att se till att Helsingborg får en bra och effektiv och hållbar transportsystem här för framtiden. Och det blir ju två nya BRT-banor här, bortsett från den som vi redan har byggt tidigare. Och dessutom då en hel rad satsningar på cykel. Och vi är ju glada att staten kommer med 50% när det gäller BRT-lösningarna i form av finansiering och 25% när det gäller cykling. Och det är inte lite pengar ändå totalt sett, nästan 250 miljoner kronor som kan bidra till att utveckla Helsingborg. Sen vill jag ändå nämna då att det vi gör är ju att vi lovar att bygga ungefär 3500 bostäder. Och det ska vi göra. Men potentialen är mycket, mycket större i Helsingborg. Och den potentialen hänger ihop med de projekt som René nämnde först. Det vill säga Västkustbanan, Skånebanan och en fast förbindelse. Räknar man in alla de projekten och får dem genomförda så räknar vi med att vi kan bygga ungefär 25 000 nya bostäder i Helsingborg. Så att det finns ju en stor potential som staten inte riktigt tar hem än så länge. Och nu vet jag ju att Sverigeförhandlarna har inte det inom sitt uppdrag fullt och helt. Även om H-förbindelsen är en del av det här uppdraget, så jag hoppas att Håga kommer att återkomma till det här strax efter. Men här finns alltså en fortsatt potential för fler nya bostäder i Helsingborg och ökad växt. Och vi från Helsingborgs stads sida, och där är vi ju helt eniga alla partier, kommer fortsätta att driva de frågorna kraftfullt i det nationella planarbetet som pågår nu och som vi ska landa in här om ett år ungefär. Men idag är vi glada för att vi har knäckt de mer stadsnära kollektivtrafik- och infrastrukturfrågorna och kan få på plats då kraftfull kollektivtrafik i form av BRT-lösningar här. Så att HG, med de orden så skulle jag vilja lämna över till dig för en kommentar från er och statens sida så att säga. Jag tyckte nästan att vi kan ta och börja med det här med en gång, eftersom vi har ju varit överens rätt länge nu. Exakt, det tycker jag. Nu har vi gjort detta handslag. Man får ni ett fototillfälle också. Det går längre och längre åt det hållet, så jag måste vrida på mig. Ja, exakt. Så, nu var det klart. Tack för det, Peter. Det är väldigt roligt att vara här. En av de roliga sakerna med mitt jobb är att man får träffa människor i kommuner som vill någonting. Och den här kommunen är definitivt ett bra exempel på det. Peter pratade om vilken potential som finns, de här 25 000 bostäderna som ligger i potentialen, och det är min ambition att staten ska försöka att hjälpa till att nå hela den här ramen, och jag ska återkomma lite grann till det. Men vad vi har gjort idag tycker jag är ett bra första steg. Det är en bra investering i fast kollektivtrafik. BRT är första steget, må hända i en framtid spårvagn, det får väl utvecklingen visa, men det är åtminstone möjligt att det blir på det viset. Och så ett rejält cykelpaket. Och för det så får staten löfte om 3500 nya bostäder. Vi är jättenöjda därför att det innebär att vi kan med statliga pengar hjälpa till att göra en utveckling ännu bättre. Det är ju så här att min uppfattning är att staten ska hjälpa till med att få infrastruktur på plats så att kommunerna själva kan göra resten av jobbet. Och staten ska alltid lyssna väldigt mycket på kommunerna, därför att det är inte så att klokskapen är större i Stockholm än någon annanstans, utan kunskapen, den lokala kunskapen, måste komma från kommunerna. Det är det här som har varit ledstjärnan i vårt arbete. Det här är det största cykelpaketet som vi har lagt hittills, och kanske det blir det största överhuvudtaget i det här projektet. Och det är jag särskilt glad för, därför att det är ett väldigt kostnadseffektivt sätt att få kollektivtrafik att fungera bättre. Och detta är en cyklande stad, vet jag efter att 3 gånger igår kväll har varit nära att bli överkörd på en cykelbana, så är jag helt medveten om att detta är en snabbt cyklande stad. Och det är klart att man ska satsa på det som redan finns potential i. Nu är det så att jag kommer att komma tillbaka till den här stan. Jag har Helsingborg-Helsingör-förbindelsen som förhandling också.
Och där är vi igång med första diskussionerna med Danmark. Alla som har förhandlat med Danmark vet att det är en trevlig utmaning att göra det. Det kommer att ta sin tid. Vi är överens om att vi diskuterar framtida kapacitetsutnyttjande och kapacitetsbehov. Vad vi också är överens om på den svenska sidan är att när den andra Öresundsförbindelsen kommer, så kommer den här. Det har varit väldigt kul att ha med Helsingborg att göra, och det har varit kul att ha med hela Skåne att göra. En av de sakerna som har varit så himla bra är att Skåne har kunnat senas om en bild av hur man vill ha det framåt. Hela regionen har enats om detta. Så har det inte varit på alla andra ställen i landet, och det har gjort att det har varit lättare, roligare och gett mer att förhandla i Skåne än någon annanstans. Vilket är kul att säga. Och jag tror det finns en lärdom i detta. Vill man komma framåt, så ska man skapa sig en gemensam målbild, och sen ska man slåss för det. Det hade varit ännu roligare om jag hade haft Skånebanan och Västkustbanan inom mitt förhandlingsuppdrag. För då hade jag kunnat komma mycket längre i de här 25 000 bostadspotentialen. Men det har jag inte. Och jag kan inte gå längre än att säga att jag har för regeringen mycket kraftigt påpekat både Skånebanans men även Västkustbanans betydelse för att man ska få ut den fulla potentialen här. Och jag är full av förhoppningar att båda blir bra. Tack! Ja, tack så mycket. Det har varit fantastiskt spännande att vara med i den här förhandlingen. Och naturligtvis är det ju så att ska vi nå de här stora framgångarna, att vi ska kunna ställa om, så kommer vi också kunna nå framgångar både för klimatet och för livskvaliteten. Och det här är ju stora, det är megasatsningar som vi kan göra nu för att vi ska kunna nå en långsiktigt hållbar framtid. Vi här i Helsingborg, vi ska göra allt vi kan för att gång, cykel och kollektivtrafik ska bli norm i Helsingborg. Det är ett stort arbete. För klimatet är en ödesfråga. Och därför känner jag att det här handslaget som vi gör idag, det är jag väldigt stolt över. Det görs på många lokala nivåer. Det görs med det globala perspektivet och det långsiktiga perspektivet med hållbarheten i fokus. Och jag hoppas också att det ska leda till kraftfulla nationella och internationella beslut. Sådana beslut som för drygt 100 år sedan byggde Sverige. Nu bygger vi igen. Långsiktigt och hållbart. Vi tror på framtiden. Det är det handslaget handlar om. Tack. Ja, det här är alltså för... Det här är en tydlig satsning på att utveckla Helsingborg som region. Att göra satsningen hållbar såväl ekonomiskt som även miljömässigt. Så att jag tror det här är väldigt viktigt för framtiden. För att skapa jobb, för att skapa utveckling och för Helsingborgs framtid.